Idag har jag lagat tre olika soppor som Purina Gourmet Crystal Soup har inspirerat mig med. Ni har en liten papper på bordet. Ni kommer få sätta på den här ögonblinden. Och så ska ni använda alla era sinnen och luktsinnen och smaklökar och försöka gissa vad det är för ingredienser ni har i. Det ska bli jättespännande att gå hem och prova ge det här till Signe. Hon älskar smoothie, så att det ska bli kul att prova ge någonting annat flytande.